Hej, jag heter Anna-Karin Karlsson och jobbar som kommunikatör på Arbetsmiljöverket. I den här filmen ska jag berätta hur vår paragrafnyckel på av.se fungerar. Enklaste sättet att hitta paragrafnyckeln är att skriva in ordet i sökrutan på av.se. Jag skriver in det dyker upp hos mig här. Klickar på sök och så klickar jag på det första sökresultatet, paragrafnyckel. Vi har tagit fram den här paragrafnyckeln som ett verktyg för att det ska bli lättare att hitta var alla paragrafer har tagit vägen i den nya regelstrukturen, i de 15 nya föreskrifterna som träder i kraft 1 januari 2025. Jag tänker att vi ska ta ett exempel. Säg att du letar efter en paragraf som idag finns i de nuvarande föreskrifterna om organisatorisk och social arbetsmiljö. Och då skriver jag in organisatorisk, börjar skriva in och då kommer det dyka upp förslag. Och då klickar jag på den föreskriften. Säg att du letar efter paragraf 9 i de så kallade OSA-föreskrifterna. Jag scrollar ner här för här ser vi alla paragrafer som finns i den nuvarande föreskriften, paragraf 9. Och då ser jag att den från och med 1 januari 2025 kommer finnas i en föreskrift som har fått nummer AFS 2023:2 och namnet Planering och organisering av arbetsmiljöarbete, grundläggande skyldigheter för dig med arbetsgivaransvar. Och den finns i det andra kapitlet och har fått paragraf nummer 6. Jag klickar på länken och då kommer jag till den paragrafen i den nya föreskriften. Jag tar ett annat exempel. Säg att du letar efter en paragraf som finns i föreskrifterna om buller. Så jag skriver in buller och då dyker ju den föreskriften upp. Jag klickar på den. Säg att du letar efter paragraf 12 som handlar om hörselskydd. Ja, då ser jag att den finns numera i en föreskrift som heter Risker i arbetsmiljön med AFS nummer 2023:10. Och den finns i andra kapitlet och har fått paragraf nummer 13. Jag klickar på den och så, då kommer jag till den digitaliserade versionen av föreskrifterna. Och här är paragraf 13 om hörselskydd i AFS 2023:10. Hoppas detta är till hjälp när du ska bekanta dig med det nya regelverket. Tack för att du tittade!